Det har med rätta sagts att på samma sätt som en kyrka utan ungdomar saknar framtid, så saknar ungdomar utan kyrka en framtid. Relationen mellan kyrkan och ungdomen är livsviktig. Den är livsviktig för såväl kyrkan som ungdomen. En del kanske reagerar över det faktum att alla kristna, vilket inkluderar alla kristna ungdomar, är kallade till att tjäna i kyrkan. Mor Shinoda har sagt att tjänsten krävs av alla troende, gamla och unga, gifta och ogifta. Så alla kristna, inklusive alla kristna ungdomar, är kallade till tjänsten i kyrkan. Dagens föreläsning kommer att fokusera på ungdomens tjänst i kyrkan. Och mitt hopp är att vi ska nå fram till en tydlig bild av vad ungdomens tjänst innebär. Och jag anser att man får en tydlig bild av vad ungdomens tjänst innebär om man lyckas svara på två frågor. Nämligen 1. Vad är huvudmålet med ungdomens tjänst? Och 2. Vilket ansvar bland kyrkans andra tjänster har ungdomens tjänst? Innan vi går vidare, låt mig klargöra några viktiga saker. När jag säger ungdomens tjänst, då menar jag tjänsten som en ungdom utför för barnen och ungdomen i kyrkan. Men detta betyder inte att det är endast ungdomar i kyrkan som tjänar barnen och ungdomen. Detta är viktigt att tänka på så att vi inte glömmer bort eller försummar det faktum att tjänsten som är riktad mot barnen och ungdomen även ligger i andra tjänares ansvar. Som exempelvis föräldrarna och prästerna. Detta kanske är självklart, men om inte så hoppas jag att det har blivit klart för alla vid det här laget. Och låt mig även påminna om en annan viktig sak, nämligen att ungdomens tjänst består av en mångfald av konkreta tjänster. En del tjänare är söndagsskolelärare, andra samordnare, vissa föreläsare och somliga sitter i ungdomsstyrelser och fattar beslut. Gemensamt för alla dessa konkreta tjänster är att de alla är en ungdomens tjänst. Så det som jag kommer att säga under föreläsningen gäller söndagsskoleläraren, samordnaren, föreläsaren och styrelsemedlemmen. Eller helt enkelt alla ungdomens tjänare oavsett konkret tjänst. Låt oss nu gå vidare och behandla våra två frågeställningar. Och vi börjar självklart med den första. 1. Vad är huvudmålet med ungdomens tjänst? Det finns många utmärkta texter i den heliga Bibeln som pratar om vad huvudmålet med all tjänst i kyrkan är. Och detta inkluderar självklart ungdomens tjänst. För ungdomens tjänst är en tjänst i kyrkan. Min favorit är skriven av den välsignade aposteln Paulus. Han skriver följande i Efesierbrevet. Var och en av oss har fått just den nåd som Kristus har velat ge honom. Så gjorde han några till apostlar, andra till profeter, till förkunnare eller till herdar och lärare. De ska göra de heliga mer fullkomliga och därigenom utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp. Tills vi alla kommer fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son. Blir fullvuxna och når en mognad som svarar mot Kristi fullhet. Den här passagen är fantastisk av flera anledningar. Den förtydligar inte bara vad huvudmålet med ungdomens tjänst är, utan den förklarar även vad kristen teologi är och hur den sanna tjänsten bygger på kristen teologi. Detta i sin tur förtydligar att den som inte förstår kristen teologi kommer att ha problem med att utföra en sann tjänst. Därför bör vi se till att tjänarna och i synnerhet de som sitter i styrelser och fattar beslut får en tydlig förståelse av kristen teologi så att de kan fatta rätt beslut i ljuset av den kristna teologin. Vad ska man göra om man inte kan kristen teologi? Kanske någon frågar.
Det enda svaret är att vi måste lära oss och varandra på ett eller annat sätt. Det finns ingen annan väg. All ungdomens tjänst förutsätter förståelse av kristen teologi, eftersom tjänsten är förbunden med teologin. Låt oss gå tillbaka till den välsignade aposteln Paulus text för att svara på frågan om vad huvudmålet med ungdomens tjänst är. Aposteln förmedlar i sin text att Kristus kropp, alltså de troende som utgör kyrkan, är under uppbyggnad. Uppbyggnaden innebär att kyrkan, alltså de troende, dag för dag ska växa i helighet och fullkomlighet tills de blir fullvuxna och når en mognad i Kristus. Vi ser här tydligt den så kallade läran om gudomliggörelsen, vilket är ett tekniskt teologiskt begrepp som beskriver den kristna räddningsläran eller frälsningsläran. Aposteln Paulus lär oss alltså att varje kristen befinner sig på en resa mot himmelriket, mot fullkomlighet, mot helighet, mot frälsning. Resan, som vi vet, börjar i och med dopet. Och genom resan, som är livslång, mognar vi. Vi blir bättre och bättre, starkare och starkare, kärleksfullare och kärleksfullare, fridsammare och fridsammare. Ja, vi blir helt enkelt mer och mer lika Kristus dag för dag. Vi växer i tron, vi växer i våra kristna liv och slutmålet är att nå en kristen fullkomlighet. Och nu till den kritiska frågan. Vem, enligt aposteln Paulus, ska se till att förverkliga denna resa som varje kristen är på? Vem bär det ansvaret? Vem ska se till att kyrkan byggs upp? Hans svar är klart. Det är kristna tjänare som ska förverkliga resan och alltså bygga kyrkan enligt den tjänst som Kristus av nåd har givit var och en av oss. Kristus är byggaren, men han bygger genom oss. Och därmed har han genom sin ödmjukhet givit oss att vara hans medhjälpare. Medhjälpare. Faktum är att den välsignade aposteln Paulus nämner just detta, alltså att vi är Guds medhjälpare, ordagrant i sitt första brev till Korintierna. Han skriver att vi är Guds medhjälpare. Och i samma brev skriver han: varje medhjälpare måste tänka på hur han bygger. Ingen kan lägga en annan grund än den som redan finns. Och den är Jesus Kristus. Detta visar att tjänsten är oskiljaktigt förenad eller förbunden med teologin, som är det sanna talet om Jesus Kristus. Så huvudmålet med all tjänst är att vi måste tänka på att vi bygger rätt. Och rätt är att bygga upp kyrkan genom att tjäna den så kallade gudomliggörande processen. Alltså kristendomen handlar om en process genom vilken människan ska bli gudomliggjord, bli lik Kristus. Tjänare, alla tjänare, inklusive ungdomens tjänare, ska se till att tjäna denna process. Allt tjänaren gör måste bidra till denna process. Om jag gör något som inte hör till denna process, som inte bidrar till denna process, då bygger jag inte upp kyrkan. Jag bygger inte upp Kristi kropp. I Matteus evangeliet 25 kapitel berättar Herren Jesus en liknelse om tjänsten. Ni har säkert läst den eller i alla fall hört om den. Kontentan av liknelsen är att Herren Jesus har givit varje kristen person talenter. Alltså gåvan och skyldigheten att tjäna. Genom vilken tjänaren ska tjäna den kristna teologin, alltså tjäna den gudomliggörande processen. I liknelsen får vi veta att tjänaren som inte tjänade rätt betraktas som dålig och slö. Och lyssna vad Jesus Kristus säger om en sån tjänare.
Du är en slö och dålig tjänare. Kasta ut den oduglige tjänaren i mörkret där ute. Där ska man gråta och skära tänder. Men tjänare som tjänade rätt ska höra dessa ord av Jesus Kristus på den yttersta dagen. Bra! Du är en god och trogen tjänare. Du har varit trogen i det lilla. Därför ska jag anförtro dig mycket. Gå in till glädjen hos din Herre. Vi ser alltså att den dåliga tjänarens tjänst leder till dom och fördärv. Medan den gode tjänarens tjänst leder till lycka och räddning. Och vad var skillnaden mellan den dåliga och den goda tjänaren? Jo, den dåliga tjänaren tjänade fel. Medan den goda tjänade rätt. Och vad är rätt tjänst? Jo, det är som aposteln Paulus klargör. Den tjänsten som troget bygger upp Kristi kropp. Och som leder till att kroppen blir fullvuxen och når en mognad som svarar mot Kristus fullhet. Alltså, kort och gott, den tjänsten som tjänar den kristna teologin. Men varför är jag dålig tjänare om jag inte bidrar till att bygga upp Kristi kropp? Kanske någon frågar. Om jag inte bygger upp Kristi kropp genom min tjänst, då river jag i själva verket ner kroppen. Jesus Kristus själv har sagt, den som inte är med mig är mot mig. Och den som inte samlar med mig, han skingrar. Så tänk på det. Om vi inte utför vår tjänst rätt, om vi inte är goda tjänare som bygger upp Kristi kropp i ljuset av den kristna teologin, då arbetar vi mot Kristus eftersom vi skingrar, eftersom vi bryter ner och faktiskt vilseleder. Notera en annan viktig sak som blir det sista jag säger innan vi går vidare till nästa fråga. Tjänsten bygger inte bara upp kyrkan. Utan den bygger även upp tjänaren själv. Därför har exempelvis mor Irenaeus sagt att Herren Jesus skänkte oss tjänsten inte för att han är i behov av den. Utan för att genom tjänsten ge oss liv, odödlighet och evig ära. Så min tjänst utförs inte bara till uppbyggelse av andra kristna. Utan först och främst till min egen uppbyggelse. Så tjänare bygger inte bara, utan han byggs. Han berikar inte bara, utan han berikas. Han stärker inte bara, utan han stärks. Därför bör varje ungdomens tjänare rikta sig inåt. Vända sig mot sig själv och fråga. Har jag blivit uppbyggd av min tjänst? Har jag vuxit i mitt kristna liv? Under min tjänst? Eller står jag på samma ställe som jag var för 5 år sedan? Är jag lycklig i Kristus genom min tjänst? Eller är jag frustrerad och bedrövad i min tjänst? Skillnaden mellan den lyckliga tjänsten och den frustrerande är Kristus. Om jag är förbunden med Kristus genom min tjänst kommer jag varken att känna frustration eller bedrövelse. Eftersom oavsett vad som sker runt omkring mig så är jag förbunden med Kristus som är min lycka och min själs brudgum. En sådan tjänst, alltså en tjänst i Kristus, kommer även att göra min bön levande. Och även öka min vilja till läsning av allt möjligt som lär mig mer om min kung. Den som är i Kristus vill inte ha något annat än Kristus. Och om jag vill ha något annat än Kristus så vill jag ha det för Kristus skull. Eftersom målet med mitt kristna liv är, som vi redan har sett, att växa och bli mer lik Kristus. Så om jag gör allting i mitt liv för Kristus skull, gör jag det i själva verket för min frälsnings skull. Eftersom målet är att bli lik Kristus. Så när jag gör för Kristus skull, gör jag det också för min framtids skull. Så vad är huvudmålet med ungdomens tjänst?
Jo, huvudmålet är att tjäna den kristna teologin som går ut på att bygga upp Kristus kropp, alltså bygga upp kyrkan, de troende. All tjänst som inte bidrar till detta syfte är inte en kristen tjänst. All ungdomens tjänst måste vara förankrad i den här sanningen. Och om vi gör aktiviteter som inte är förankrade i den här sanningen och som inte leder till kristen fullkomlighet, leder inte bara till skada för Kristi kropp, utan kommer även leda till fördärv för tjänaren själv. Låt oss nu gå vidare till den andra frågan som lyder: Vilket ansvar bland kyrkans andra tjänster har ungdomens tjänst? Många gånger har jag mött ungdomens tjänare som uttryckt en sorg över sin tjänst. När jag frågar varför säger de: Eftersom inga ungdomar kommer på våra aktiviteter. Många av dessa tjänare upplever dessutom att deras tjänst är misslyckad för att ingen eller få ungdomar kommer på deras aktiviteter. Många har tyvärr den här förståelsen, även vuxna föräldrar. En ungdomens tjänare berättade för mig en gång att en mamma sökte upp henne och sa: Ni har misslyckats med er tjänst eftersom ni inte kan få min dotter till kyrkan. Tjänaren bet ihop eftersom tystnaden är mer lämplig än talet i vissa situationer. Men hon tänkte: Det är inte mitt ansvar att få din dotter till kyrkan. Det är ditt ansvar. Och för inte så länge sedan befann jag mig i en söndagsskoleklass för att se hur barnen tar emot undervisningen. Eleverna, som var omkring 20 stycken och i 15-årsåldern, befann sig ärligt talat i en annan värld, medan den mycket engagerade och pedagogiska tjänaren undervisade. När tjänaren gav eleverna en arbetsuppgift, att läsa en bibelvers och diskutera dess innebörd, noterade jag mycket noga hur en grupp började prata om allt annat än bibelversen. Det var uppenbart för mig att dessa elever var någon annanstans mentalt, även om de var där fysiskt. Det var uppenbart att de i någon mening inte helhjärtat ville vara där. Hjärtat var någon annanstans. Hjärtat var inte i Kristus, utan i världen. Innan tjänaren avslutade lektionen frågade hon mig om jag ville säga något. Jag tackade ja, sa några ord och sedan frågade jag eleverna. Jag sa: Får jag nu ställa en ärlig fråga på vilken jag gärna vill ha ett ärligt svar? De var öppna för det, så jag frågade: Ärligt talat och handen på hjärtat, hur många gånger i veckan sitter ni hemma med er mamma, pappa och syskon för att läsa ur den heliga bibeln, be och prata om Jesus? Jag riktade sedan blicken mot den som satt längst fram och jag sa: Börja du och var ärlig. Du behöver inte skämmas. Han kollade på mig och svarade: Aldrig. Aldrig. Jag gick vidare till nästa som svarade: Aldrig. Nästa sa: Aldrig. Det var som sagt omkring 20 barn i rummet och alla svarade: Aldrig. Jag tittade på tjänaren och hon förstod min poäng. Min poäng är: Vad kan vi förvänta oss av barnen i söndagsskolan, eller för den delen av personer som kommer på aktiviteter för äldre ungdomar, när deras familjer inte tar eller har tagit sitt ansvar att ge dem en kristen uppfostran? Veckan består av 168 timmar. Vad ska en eller 2 timmar i veckan vid söndagsskolan eller aktiviteter för äldre ungdomar göra när deltagarna lever skilda från en kristen kontext, främst i hemmet, men också i skolan och bland sina vänner? Givet detta, hur kan ungdomens tjänare känna sig misslyckad eller misslyckade
för att de inte ser det resultat de förväntar sig. Jag kan i sammanhanget nämna en faktiskt mycket tragisk sak. Visste ni att statistik har visat att en 6-åring idag har spenderat mer tid på YouTube än vad han kommer att spendera med sina föräldrar under hela sitt liv? Förstår ni hur allvarligt det här är? Mitt i gudstjänsten har jag faktiskt sett 6-åringar springa omkring i kyrkohallen, alltså i kyrkan, med en iPad i handen. Om så är fallet, vad tror ni föräldrarna gör med sina stackars 6-åringar hemma? En av eleverna i söndagsskolan som jag besökte och precis berättade om berättade för mig att han spelar dataspel från morgon till kväll under helgerna. När jag frågar, men vad säger dina föräldrar? Då svarar han, de orkar inte tjafsa med mig. Så jag gör precis vad jag vill. Slutsatsen av denna tragiska verklighet är följande. Du som är ungdomens tjänare, förvänta dig inte att du kan göra en gigantisk inverkan och förändra livet på barn och ungdomar som växer upp i en familj som inte tagit sitt ansvar att uppfostra sina barn hemma och kristet. Det hör inte till ungdomens tjänst att bära ansvaret för att uppfostra andras barn och ungdomar. Ansvaret ligger på föräldrarna, inte på ungdomens tjänst. Så ungdomens tjänst ska inte känna sig misslyckad för att barnen i söndagsskolan eller de äldre ungdomarna lever ett faktiskt praktiskt ateistiskt liv. Det vill säga, de säger vi är kristna, men de handlar som om Kristus inte fanns. Och att det har gått så här långt beror absolut inte på att ungdomens tjänst har misslyckats. Men definitivt på att föräldrarnas tjänst har misslyckats. Tyvärr, men så är det. Men samtidigt minns barnen och ungdomarna och föräldrarna i era böner och har förtröstan i Gud som gör det omöjliga möjligt. Men känn er inte misslyckade. Alltså ungdomens tjänst får inte förväxlas med de kristna föräldrarnas tjänst. Men inte heller bör ungdomens tjänst förväxlas med prästens tjänst. Jag har under flera tillfällen blivit uppsökt av äldre ungdomar som vill ställa frågor och diskutera. Men snart visar det sig att dessa ungdomar i själva verket vill bikta sig. De blir personliga, berättar om sina felsteg och synder. De söker tröst, de vill ha förlåtelse och vägledning. En ungdomens tjänare bör inte infinna sig i en sån här situation, utan bör omedelbart hänvisa eller hjälpa personen till en präst för bikt. Ja, det kommer göra ont i ditt hjärta att säga jag kan inte hjälpa dig. Men tro mig, det kommer göra mer ont i hjärtat i den andra personen om du inte hänvisar honom eller henne till en präst. Människor som är så tyngda behöver tid, bikt, själavård och omsorg. Och allt detta är prästens ansvar. Och han har, eller ska ha, tid för det. Ungdomens tjänare har varken tid eller befogenhet att göra detta. Och glöm inte heller att ungdomens tjänare själva är ungdomar. Och som ofta saknar erfarenhet på grund av sin unga ålder. Och som inte sällan själva är tyngda av egna bekymmer, trots att de onekligen är genuint kristna. Därför är det oerhört viktigt att ingen ungdomens tjänare agerar i likhet med eller i närhet till prästens biktande och vägledande roll, eftersom denna uppgift kräver mer än vad ungdomens tjänare förmår, oavsett hur andlig och duktig tjänaren är. Så slutsatsen av det här är: ungdomens tjänst är inte heller prästens tjänst.
Många vid det här laget kanske tänker, men hallå, vi måste ju agera och rädda alla människor och alla ungdomar. Om vi inte gör det, vem ska göra det? Svaret är nej. Nej. Akta dig från dessa tankar. Om ni läser fäderna kommer ni se att de klassar denna ambition och denna tanke som en stor högmod. Tror vi verkligen att Gud, skapar av allt och mäktigare än allt, verkligen behöver oss, ungdomar, för att rädda människor och ungdomar? Tror vi verkligen att Gud utan oss blir maktlös? Akta er från den här ambitionen och tanken, så inte den jagar er och ni lider av den. Den planteras faktiskt av den högmodige Satan i våra hjärtan så att vi tappar fokus på den sanna ungdomens tjänst. Men vad exakt innebär den sanna ungdomens tjänst? Den innebär i alla fall 4 sammanhängande saker, eller låt oss kalla det insikter eller pelare. Och det är dessa 4 insikter eller saker som jag nu tänkte gå igenom. För det första innebär ungdomens tjänst att tjänaren före allt annat ska se till sin egen räddning. En ungdomens tjänare måste alltid ha sin egen räddning inför sina ögon. Du kommer inte att stå till svars för andras liv, utan du kommer att stå till svars för ditt eget. En förälder till exempel kommer stå till svars för sina barns liv, eftersom Gud har givit föräldrarna barnen som en gåva att ombesörja och uppfostra. En präst kommer att stå till svars för hela sin församling, eftersom Gud har anförtrott församlingen till prästen för att ta hand om den. Ungdomens tjänare däremot kommer inte att stå till svars för någon annan än sig själv. Men om en ungdomens tjänare vilseleder sig själv och genom sin egen villfarelse vilseleder andra, så är det något som kommer krävas tjänare. Därför är det viktigt för en ungdomens tjänare att alltid ha sin egen räddning inför sina egna ögon. Tjänaren bör inte tänka, jag ska gå in i styrelser för att ingen annan finns. Utan tjänaren ska tänka, kan jag fortsätta vandra på min kristna fostran som mina föräldrar gav mig? Och kan jag fortsätta vandra med Kristus i min tjänst som en styrelsemedlem? Om tjänaren uppfylls av glädje och hopp och får detta bekräftat genom sin präst, då kan han eller hon med glädje och hopp söka sig in i en styrelse. Så min tjänst måste alltid gå hand i hand med min frälsningsresa eller räddningsresa. Tro inte att vi kan vara till nytta för andra om vi inte först och främst är till nytta för oss själva. Tro inte att vi kan hjälpa andra om inte vi själva har blivit hjälpta. För det andra innebär ungdomens tjänst att tjänaren ska återspegla Herren Jesus ljus, så att omgivningen ser tjänarens goda gärningar och prisar Gud. Tjänaren som värnar om och kämpar med sin egen räddning och som lyckas vandra på räddningens väg kommer att bli världens ljus, eftersom tjänaren genom sin vandring på räddningens väg möter och spenderar tid och är med Jesus Kristus som är världens sanna ljus. I sin bergspredikan beskriver Jesus Kristus de kristna dygderna som tjänaren ska söka efter under sin egen vandring på räddningens väg. Jesus säger: saliga de som är fattiga i anden, de tillhör himmelriket. Saliga de ödmjuka, de ska ärva landet. Saliga de som hungrar och törstar efter rättfärdigheten, de ska bli mättade. Saliga de renhjärtade, de ska se Gud.
Saliga de som håller fred, de ska kallas Guds söner. Saliga de som förföljs för rättfärdighetens skull, de tillhör himmelriket. En ungdomens tjänare ska alltså vara fattig i anden, ödmjuk, hungra och törsta efter rättfärdighet, vara renhjärtad, hålla fred och utstå alla förföljelser som kan komma över honom eller henne på ett eller annat sätt. Lyckas tjänaren med detta, då lever tjänaren i sanning med Jesus. Det är vidare om en sådan tjänare som Jesus säger: ni är världens ljus. Och ert ljus ska lysa för människor så att de ser era goda gärningar och prisar er fader i himlen. Om ungdomens tjänst har sådana tjänare, då behöver inte tjänarna längre göra saker för att locka ungdomar till sina aktiviteter. En sådan tjänare som är världens ljus kommer att lysa upp tillvaron vart än han eller hon är. Och genom den upplysningen kommer ungdomar se på tjänaren och tänka: något är speciellt med den här tjänaren. Jag vill veta vad tjänaren bär på. Alltså, man kan uttrycka det jag försöker säga med ordet god förebild. En ungdomens tjänare som lyckas vandra på sin egen räddningsväg och som oundvikligen spenderar tid med Jesus Kristus på vägen kommer naturligt bli en god förebild. En sådan tjänare kommer många gånger helt obetänkt att dra bland andra ungdomen till Herren Jesus. Nu behöver man inte längre locka ungdomen med det roliga och världsliga. Behövde Herren Jesus eller hans lärjungar eller hans kyrkas fäder locka ungdomar med roliga och världsliga aktiviteter? Om vi inte hittar ett enda exempel på detta i hela kyrkohistorien, varför vill en del fortsätta envisas med att ungdomens tjänst ska locka ungdomen med det roliga och världsliga? Har den som föreslår dessa lockande roliga aktiviteter tappat hoppet om makten i förkunnelsen om och relationen med Jesus Kristus? Har man tappat hoppet? Nej, kommer ni säkert svara. Då ber jag dig, agera enligt den tron. Om du någon gång skulle tvivla på makten som finns i förkunnelsen om och relationen med Jesus Kristus, återvänd till vår kyrkas historia. Den kommer att vara facit i din hand. Alltså, det finns en oupplöslig relation mellan tjänarens egen räddning och inflytandet på sin omvärld. Den som närmar sig Jesus Kristus kommer naturligt att återspegla honom. Men tänk om jag inte återspeglar Jesus Kristus. Vad beror det på? Jo, troligen att jag måste lägga mer tid på mitt eget kristna liv och på min egen räddning. För det tredje innebär ungdomens tjänst att tjänaren ska förmedla kyrkans tro och liv. En tjänare ska, som vi har förstått, först och främst se till sin egen räddning. Med utgångspunkt i sin egen resa på räddningens väg kommer tjänaren att vara världens ljus för människor. Helt enkelt en god förebild. När människor och ungdomar ser detta kommer de att närma sig ljuset för att veta mer. Då ska ungdomens tjänst träda fram och verka enligt aposteln Paulus uppmaning. De ska göra de heliga mer fullkomliga och därigenom utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp. Tills vi alla kommer fram till enheten i tron och i kunskap om Guds son. Blir fullvuxna och når en mognad som svarar mot Kristi fullhet. Ungdomens tjänst har som ansvar att förmedla på olika kreativa sätt kyrkans tro och liv, som är vägen till kristen fullkomlighet. Ungdomens tjänst ska inte bli barnens och ungdomens föräldrars tjänst och inte heller deras biktfäders tjänst. Men icke desto mindre ska ungdomens tjänst förmedla kyrkans tro och liv. Och tro inte att detta görs genom att endast läsa böcker, långt ifrån.
Vi förmedlar kyrkans tro och liv genom att leva tron. Den ortodoxa kristna tron är därför inte lika mycket ren kunskap som rent liv. Självklart bör en teoretisk kunskap finnas. Men kunskapen är så mycket mer än bara teoretisk. Den är snarare praktisk. En tjänare berättade för mig att hon var i skolan och lunchade med andra syrisk-ortodoxa tjejer. Det var en onsdag. De beställde sin lunch och tjänarinnan var noga med att beställa mat som var lämplig för hennes fasta. När de satte sig och började äta och frågade en av tjejerna henne, bantar du? Hon svarade nej, jag fastar. Hennes vänner blev förvånade men också intresserade. De tyckte att det var ovanligt att någon helt frivilligt fastar en onsdag. Varför fastar du? Varför en onsdag? Och vad har maten med fastan att göra? Frågade de. Så de frågade henne mer om fastan och hon fick då möjligheten att berätta mer med utgångspunkt i vad hon själv lärt sig men också med utgångspunkt i hennes erfarenhet av fastan, hennes praktiska ortodoxa liv. Detta visar alltså att kunskapen inte alltid är teoretisk utan kommer också och framförallt när man praktiskt lever sin tro. Och när tjänaren lever sin tro, läser om den, är aktiv i kyrkan och i sin tradition blir det inte alls svårt för tjänaren att berätta om den och förklara den. Eftersom tjänaren lever den. Så ungdomens tjänst har ansvar att förmedla kyrkans tro och liv. Och detta kommer ganska naturligt när tjänaren är involverad i sin kyrkas tro och liv. Och tjänaren blir involverad om tjänaren genuint sätter sin egen räddning inför sina egna ögon. För att räddningen finns i kyrkans tro och liv. För det fjärde innebär ungdomens tjänst, om trogen och lyckad, en förberedelse för en större tjänst i kyrkan. Jesus Kristus har sagt, den som är trogen i det lilla är trogen också i det stora. Och den som är otrogen i det lilla är otrogen också i det stora. Ungdomen som utför sin tjänst sanningsenligt har varit trogna i något relativt litet i förhållande till exempelvis prästens tjänst eller biskoparnas. En trogen ungdomens tjänare har inte bara arbetat på sin egen räddning, varit världens ljus och förmedlat kyrkans tro och liv, utan tjänaren har även visat sig vara trogen sin tjänst. Trogen talenterna som Kristus skänkt honom eller henne. Och vad säger Kristus om tjänaren som är trogen i det lilla? Jo, att en sådan tjänare även kommer vara trogen i det stora. Och det är nu som den trogna ungdomen tjänare kan anförtros en större tjänst. Att kanske bli kallad till äktenskapet och det kristna föräldraskapets tjänst, eller kanske till prästämbetet, eller varför inte till monastiken, eller varför inte till därefter biskopsämbetet eller patriark. Men allt bottnar i: den som är trogen i det lilla är trogen i det stora. Alltså, innan Jesus Kristus ger mig den större tjänsten som ansvarar för fler själar än min egen, vill han pröva mig och låta mig se om jag är trogen den lilla tjänsten. Så ungdomens tjänst kommer att berika kyrkan mer och större, kanske inte idag, men säkerligen imorgon, om den är trogen. Men om ungdomens tjänst är otrogen i det lilla, kommer den vara otrogen också i det stora. Jag vill avsluta med att uppmuntra till bön. Låt oss be för ungdomens tjänst, för föräldraskapet, för diakonin,
prästämbetet, biskopsämbetet och för patriarken och för alla styrelser. Låt oss be för alla tjänster i kyrkan så att Gud stärker varje tjänst med sin heliga ande till att fortsätta med frimodighet att bygga upp Kristi kropp så att var och en i kroppen når en kristen fullkomlighet som svarar mot Kristus fullhet.